En viktig del av alla djurs beteenden är hur de kommunicerar med varandra. Och jag skulle återigen faktiskt här kunna säga också att en viktig del av alla växters beteenden är också hur de kommunicerar. Men vi koncentrerar oss, som jag tidigare har sagt, på just djuren just nu. Och på alla de här bilderna som jag visar upp nu just nu så kan du se olika former av kommunikation faktiskt mellan individerna som är i bilden. Inte minst kan du se här nere till vänster en illustration av hur bin kommunicerar med varandra för att kunna berätta om var det finns blommor med gott om nektar i. Jag kommer inte att gå in närmare på just det, men jag kommer nu att prata om olika typer av kommunikation och hur och vad det är för saker som kommuniceras. Vad är det som kommuniceras, skriver du nu i dina anteckningar också? Ja, för det första har vi parningsintentioner, det vill säga att djur vill berätta för varandra att de är redo att para sig på något sätt. Och vi har också hotintentioner, det vill säga att djur hotar varandra eller hotar med att slåss för att uppnå något särskilt, till exempel hävda revir. Så där kommer jag in på det också, revirhävdande, det är en form av kommunikation. Och det finns också varningskommunikation som jag har pratat om i en tidigare video om hur till exempel surikater varnar varandra för att nu kommer det ett rovdjur. Och vi ska också, vi får inte heller glömma bort att en del kommunikation handlar bara om att väcka uppmärksamhet. Och då kanske det framförallt handlar om ungar som vill väcka uppmärksamhet hos sina föräldrar och få dem att utföra något särskilt. Till exempel ungar som ropar att jag är hungrig, kom och mata mig. Eller någonting i den stilen. Vad framförs då? Hur framförs då den här kommunikationen? Ja, då finns det några olika begrepp som jag bara kort ska nämna här. Och sen så går jag djupare in på dem alldeles strax. Men du tar det här till dina anteckningar också. Att det finns taktila signaler. Och det betyder att det finns beröring som vidarebefordrar en slags kommunikation. Det finns kemiska signaler. Framförallt handlar det om dofter av olika slag. Och det finns akustiska signaler. Och akustiska betyder att de är hörbara. Och sist men icke minst så finns det även visuella signaler, och det är alltså signaler som är synliga. Först och främst då vi pratar om taktila signaler. Och i en tidigare video så har jag pratat just om hur en gråtrutsunge pickar på förälderns näbb på den här röda fläcken. Och det där pickandet, det är en taktil signal. Som det är faktiskt då en nyckelrätning som utlöser ett beteende hos föräldern, nämligen att stöta upp föda som den har sparat i krävan. Så det här är en form av taktila signaler. Gråtrutsungens pickande. Men vi kan gott och väl titta på oss själva också. Se hur till exempel ett handslag eller en kram eller något sånt där kan vara en slags taktil kommunikation också. Jag menar, tar man varandra i hand så signalerar man att vi är överens. Vi är inte ovänner utan vi tar varandra i hand. En kram kan signalera någonting helt annat. Så att allt det där är en form av taktila signaler, det vill säga man kommunicerar med hjälp av beröring. Kemiska signaler då är det första du ska skriva upp här är att vad ett feromon är för någonting. Och det är egentligen ingen riktigt väl definierad kemisk sak, utan det är ett, vi säger ett doftämne som används för kommunikation. Det är ett feromon, och feromoner sprids av en rad olika djur på olika sätt. Vad är det som kommuniceras då? Ja, till exempel så vill man hävda revir, och det kan vara också en invit till parning, det kan vara varningar som hos en skunk, eller det kan vara följ mig som hos en myra. De kommunicerar med varandra och säger följ mig, och så sätter de ett doftspår. Det här med att hävda revir som är här riktigt typiskt är att djur av olika slag sprayar urin på buskar eller träd eller något sånt där för att sätta en doftmarkering att här har jag varit, här i mitt revir. Och hundar till exempel, hundar, de ska ju kissa precis överallt. Det är också en typ, kanske inte för en hund att hävda revir, men för att signalera att här är jag. Och så går de ju och doftar på allting också, vill veta vem är det som har varit förbi här. Fördelar med så här kemiska signaler, det är att de lämnar spår även när avsändaren är borta. Och det är ju praktiskt just när man ska markera revir på något sätt. Men det här kan också, en fördel är också att
kemiska signaler kan ske över väldigt stora avstånd. Det vill säga, det finns djur som kan känna specifika dofter på väldigt stora avstånd. Till exempel den här påfågelspinnaren. Ser du här? Det här ser du i själva verket påfågelspinnarens näsa. Det är det här som ser ut som fjädrar som sticker ut här. Och det är väldigt känsligt doftorgan som kan på flera mils avstånd så kan du uppfatta bara några stycken molekyler utav en hona som är redo att para sig. Här har vi då en typisk parningsinvit. Honan sänder ut doftsignaler. Hanarna med de här stora antennerna, de kan känna doften. Aha, där borta är en hona som vill para sig, och så flyger de dit. Akustiska signaler då? Ja, det typiska man tänker på kanske när det kommer till akustiska signaler, det är fåglar. Fågelsång som vi hör på våren, det är hävdar revir, och det är också invit till parning. Hanarna, de sjunger för att locka till sig honorna, och kanske är det så att den hanen som har den vackraste sången får också de finaste honorna så att säga att para sig med. Men det här är också då de hävdar revir, fåglarna, gentemot varandra. Att om du kommer för nära, det hörs för mycket av en viss fågelsång, så ja, då vet du att då är du inne på någon annans revir. Så det som vi tycker är så trevligt på våren att lyssna på fågelsången, det är egentligen bara fåglarnas grannkäbbel. Men vi kan också tänka oss grodor till exempel som kväker på våren eller sommaren. Det är samma sak här, de ska locka till parning. Och vi har en massa andra exempel. Syrsor som spelar på sensommarkvällarna. Vargar som ylar. Apor som ropar till varandra. Och inte minst vi människor kommunicerar ju också med akustiska signaler. Till exempel, ja, just nu medan jag pratar och spelar in den här videon. En viktig sak vad det gäller språk är att det finns både en medfödd och en inlärd del i språket. Det vill säga, man kan ha en bofink till exempel som man håller avskild. När den växer upp så håller man den avskild från alla andra bofinkar. Då får den ett speciellt läte som låter lite grann som en bofink. Men bofinkar som har varit ute i naturen, eller utomhus i alla fall, och hört andra bofinkar, de får en fågelsång, en bofinksång som låter just mer som en bofinksång. Den inlärda delen, det kan vi också hitta hos en del härmfåglar. Det finns fåglar som alltså är väldigt duktiga på att härma ljud av olika slag. Och faktiskt, fåglar kan ha olika lokala dialekter. Ja, precis som vi människor. Vissa pratar skånska, andra pratar stockholmska. Så kan det vara också. Och om du är sugen på att höra någon riktigt fräck fågel som är duktig på att härma andra ljud, så ska du titta på den här länken. Det här är en bild av en lyrfågel, och jag länkar här till ett klipp där en lyrfågel visar upp vilka fantastiska ljud den kan fånga upp i sin omgivning. Och som sagt, ju mera fräsiga, annorlunda ljud den har, desto större chans är det att den träffar på en hona som är villig att para sig. Om vi pratar om visuella signaler då, varför har vi för olika typer av visuella signaler? Till exempel har vi intentionsrörelser, alltså rörelser som har en avsikt eller visar på att jag har en avsikt att göra någonting. Till exempel hotintentioner, man hotar på något sätt. Och om du tar och tittar på den här katten så ser du att den visar upp hotintentioner. Den blottar tänderna här för att visa att den har ett farligt vapen att anfalla med. Och den stryker bak öronen här för att skydda öronen om den skulle anfalla. Och likadant med ögonen här, den kisar lite grann med ögonen för att de ska kunna knipas ihop om det skulle gå till attack och behöver skyddas någonting. Så det här är typiska hotintentioner. Vi kan titta på hos oss människor också. Så har vi det här, den knutna näven. Det är en typisk hotintention också. Man knyter näven för att man hotar att man ska slå någon på käften helt enkelt. Allt det där är visuella signaler. Men vi kan också ha parningsintention, att man visar upp på något sätt visuellt att man är sugen på att para sig. Och då ska jag återigen skicka dig till ett annat klipp om du har lust att se det, med paradisfåglar. Paradisfåglar, de har som du ser här en väldigt tjusig färgteckning. Och den där färgteckningen använder de för att dansa med och imponera på honor för att kunna få para sig. Och jag länkar här då alltså till ett klipp också där vi ser hur sån här
dans hos paradisfåglar kan gå till. Slutligen ska jag ta och prata några ord om något som kallas för ritualisering, som man kan se som en underavdelning till visuell kommunikation. Eller kommunikation överhuvudtaget. Och ritualisering, det är när ett visst beteende utförs fast utan ett synbart skäl. Och ett exempel har jag här med dansflugor och deras parningslek. När dansflugor ska para sig så måste hanen presentera ett byte på något vis för honan för att hon ska bli sugen på att para sig. Och det har förmodligen att göra med att dansflugor är en slags rovflugor. De jagar andra flugor och äter upp dem. Men under parningen, som du ser sker på bilden här, så är offret, den fångade flugan, är egentligen ointressant här. Bara det att hanen måste presentera den här flugan för honan för att hon ska vara villig att para sig. Ett annat exempel kan vara det här med orrspel. I Sverige så har vi en fågel som heter orre här. Och orrarna på vårkanten, de måste visa upp sig, hanarna, för varandra, och de fightas om vem som är den tjusigaste hanen och vem som har det tjusigaste spelet och den tjusigaste fjäderdräkten. Och allt det här får honorna förhoppningsvis att tända till och vilja para sig med dem. Man kan också titta på djur som stångas. Det kan vara en form av ritualisering det här också. Djuren stångas, till exempel hjortar som på den här bilden. Och den starkaste, den som lyckas knuffa mest på sin motståndare, får tillgång till honorna och kan para sig med honorna. Får liksom dominera sitt harem, kan man faktiskt säga. Ett sista exempel ska jag ta upp här. Springbockar som struttar på ett konstigt sätt. Ja, man kan verkligen se i den här bilden att den här springbocken, den hoppar tvärt upp så här, boing, boing, boing. Och det är väldigt lustigt, därför att springbockar, de gör det när de känner sig hotade utav lejon till exempel. Och man misstänker att det beror på att springbockarna då visar upp att de är starka och snabba och kan springa ifrån lejonet. Så en sån här springbock som struttar, den signalerar då visuellt till lejonet att det är ingen idé att du jagar mig. Jag har sett dig, jag är stark, jag kan springa ifrån dig. För det är nämligen så här att om de här springbockarna hotas till exempel av en gepard, då struttar de inte på det här viset, utan då är de mer beredda på att faktiskt springa iväg. För att geparder, de vet du, de springer himla snabbt. Och att de här djuren faktiskt kan kommunicera, att springbockarna kan kommunicera med lejon, det tyder ju på att här har faktiskt skett en typ utav samevolution också mellan springbockarna och lejonen. Allt det här kan alltså då leda till ritualisering.